Tuppens minut av Sven Nordqvist. Gubben Petsson hade ett litet hus med trädgård och vedbod och snickarbod och ett hönshus med tio hönor. Katten Findus brukade retas med hönorna ibland när han inte hade något annat att göra. Och sen jagade de varann. Hönorna var Findus bästa kompisar, näst efter Pettson. En dag kom Pettson hem med en papplåda. Han gick in i hönsgården och stängde om sig. Det är bäst om du stannar utanför, Findus. Han öppnade och utflaxade något stort och brunt. Hjälp, en uckla! hojtade Findus. Det är ju en tupp ser du väl, sa Pettson. Han ska bo här hos oss nu. Tuppen landade i ena hörnet av hönsgården och såg sig misstänksamt omkring. Ska han? Vad ska det vara bra för? Har vi inte hönor så att det räcker? sa Findus. Jag tyckte det var synd att Gustavsson skulle koka gryta på honom, så jag tog honom istället, sa Petsson. Nu blir nog hönorna glada, ska du se. Nu kom alla de andra hönsen springande för att se vad som hände. Titta, vi har fått en tupp. Vad stilig han är. Kacklade det. Det var på tiden Pettson. Precis vad vi behövde. Findus blängde tjurigt på hönorna. Vadå behöver? Det finns väl ingen som behöver en tupp. Jag har aldrig i hela mitt liv behövt en tupp en enda sekund. Nej, du nej, sa Pettson. Men de här vimsiga tantarna behöver någon som håller reda på dem. Åh nej, du gubbe, sa prillan. Är det någon som är vimsig så är det du. Det är inte alls det det handlar om. Nu gol tuppen för första gången. Ett kraftfullt, vackert galande, tyckte både hönorna och Pettson. Som skar genom märg och ben, tyckte Findus. Det var just ett vackert galande, sa Pettson. Jag tycker han ska få heta Jussi efter Jussi Björling. Jag tycker inte han ska få heta någonting, sa Findus tjurigt. Hönorna applåderade och samlades spundrande runt tuppen. Han blev så smickrad och sträckte på sig och gol en gång till. Se så stilig han är när han sträcker på sig för hönorna, sa Petsson, Stolt som en tupp. S stilig, den! väste Findus. Han, jag tycker han ser löjlig ut. Han går ju på höjden. Hönor ska gå på tvären. Hoppas att han sträcker på sig så att han går av på mitten. Tuppen gol igen. Petsson, säg åt honom! klagade Findus. Så där kan han väl inte hålla på och skrika. Ska vi ha det så här? Du vänjer dig snart, sa Pettson. Jag tycker att det är trevligt att höra lite galande ibland. Här är så tyst annars. Sur och vresig stod Findus och såg på hur alla hönorna svansade efter tuppen. Han pickade i marken och visade de var det fanns mat, som om de inte kunde se det själva. Ibland pickade han i marken fast där det inte fanns någon mat. Men hönorna var lika glada för det. Ser du hur han lurar dem? fräste Findus till Petsson. Det är ju ingen mat! Så är det, tupparna. Det går inte att lita på dem. Hur kan du veta hur tuppar är? Du har väl aldrig träffat någon tupp förut? Det vet man väl hur de är, muttrade katten. Det gick några dagar, men ingenting var roligt längre. Från den dagen tuppen kom hade allting förändrats, tyckte Findus. Hönorna var inte ett dugg roade av att leka med honom längre, fast han försökte hitta på så kuliga lekar som till exempel när han skulle hjälpa Mulfia att flyga. Han hade lagt en bräda som en gungbräda över ett vedträ och så la han en halv smörgås på den delen av brädan som vidade på marken och så klättrade han upp på trädgrenen som hängde ovanför och när Mullfia ställde sig på brädan för att äta upp smörgåsen så hoppade Findus ner på den andra änden av brädan så hönan for som en katapult flera meter upp i luften. Det var väldigt roligt, tyckte Findus. Så högt hade hon aldrig flugit förut. Hon borde ha blivit glad, men det blev hon inte. Och det var säkert tuppens fel. Hade inte han kommit farande och skällt ut Findus och jagat bort honom så hade hon säkert skrattat på sig trodde Findus. Så där var det hela tiden. Så fort Findus kom i närheten så kom tuppen och jagade bort honom. Och hönorna sa inte ett knäpp för att försvara honom. Tvärtom. Och nu var det inte bara på skoj som när han brukade jaga hönorna. Tuppen nöp ordentligt om inte Findus han undan. Det var inte alls roligt. Men det värsta var ändå galandet. Tuppen började gala redan innan till och med Findus hade vaknat. Sen gol han nästan hela dagen. Igen och igen och igen. Efter tre dagars galande trodde Findus att han skulle bli tokig. Först försökte han med att skrika så fort tuppen skrek. Men det blev det inte tystare av. Då la han alla grytlock han kunde hitta i en plåtbalja och drog ut den på gården. När tuppen gol började Findus skrika ännu värre och skramla med baljan så att det blev ett förskräckligt oväsen. Men allt som hände var att både hönorna och Pet som kom springande och sa till honom att vara tyst. Du tyckte ju att här var för tyst, skrek Findus. Det är orättvist! Han får skrika så mycket han vill, men jag får inte ens sjunga. Tuppen gol. Tyst! skrek Findus. Säg till honom att sluta, Pettson, annars flyttar jag härifrån. Och så sprang han in i huset, upp på vinden och ner i sin hemliga låda och höll för öronen och var så arg och ledsen att han inte visste vad han skulle göra av sig. Och tuppen gol igen. Nu var Pettson också bekymrad. Det var inte roligt när Findus var ledsen och på dåligt humör jämt. Och dessutom började faktiskt han också tycka att det var lite väl mycket galande. En del tuppar gal bara lite då och då det var vad Petsson hade tänkt sig. Men den här var som hysterisk. Och inte blev det bättre av att Findus försökte överrösta honom. På kvällen när hönsen hade gått och lagt sig kom Findus ner från sin låda. Butter och hopskunken satte han sig bredvid Petsson i syrenbersån. Speciellt nu sedan tuppen kom var detta den bästa stunden på dagen. Då var det bara han och Pettson och svalerna som svischade över dem där de satt och njöt av tystnaden och stillheten. Ska han vara tyst nu, tror du? muttrade Findus. Ja, nu är det lugnt, sa Petsson. Luften var stilla. Långt borta romade en ko. Ni eh, trivs visst inte så bra ihop, sa han efter en stund. Inte precis, sa Findus. Måste han bo här alltid? Vi kan väl försöka ett tag till. Jag ska säga åt honom att inte gala riktigt så ofta. En galning om dagen räcker, tyckte Findus. Det går han nog inte med på, men kanske lite då och då. Vi får se hur det går imorgon. Nästa morgon gick Pettson och hämtade tuppen. Han gick in med honom i vedboden för att de andra inte skulle höra. Han såg allvarligt på Jussi och Jussi gol så att vedträna rasade. Du är en fin tupp och du är duktig på att gala, sa Pettson. Problemet är bara att du är gal för mycket, rent ut sagt. Vi står inte ut. De riktigt stora tupparna gal bara lite då och då var tionde minut eller så. Jag skulle vilja att du också gjorde det. Annars får jag nog lämna tillbaka dig till Gustavsson. Tuppen visste vad som skulle hända då, så han var tvungen att ge med sig. Men bara för att visa att man inte bestämmer hur som helst över en tupp, föreslog han att han istället skulle få gala hur mycket han ville i fem minuter varje timme. Det gick Petsson med på. Pettson hängde upp ett gökur på hönshusväggen. Varje gång göken hoppade ut och gol skulle toppen också få gala. I början stod han hela tiden nedanför klockan och stirrade stint på den och bara väntade Hönorna blev lite oroliga, för de kände sig också tvungna att stå och titta på klockan. Fast de visste inte varför. I samma ögonblick som gökluckan öppnades satte tuppen igång. Ett högt, skärande, oavbrutet galande i fem minuter som var så intensivt att till och med hönorna blev nervösa och började kackla och springa och gömma sig. Pettson gick in i garderoben och stängde dörren efter sig. Då satt Findus redan i sin låda på vinden med kudden över huvudet och höll för öronen. Varje timme hela dagen gol tuppen sina fem minuter. Fem minuter är en väldigt lång tid ibland. Mot slutet av dagen gick alla och såg på klockan. All verksamhet stannade när det började närma sig. En minut före sprang alla och gömde sig och tuppen stod ensam kvar och stirrade på gökuret. Klockan var fem och han var faktiskt ganska trött på gala. Han längtade efter att klockan skulle bli sex så att han fick gå och lägga sig. Han försökte i alla fall en sista gång fast han var alldeles hes. Men han orkade bara skrika en minut. Sen tog det slut. Han mådde inte så bra. Bedrövad gick han in i hönshuset utan att bry sig om att samla ihop sina hönor. som kom ut ur garderoben samtidigt som Findus kom ner från vinden. Tror du att han är färdig redan? sa Findus. Det verkar så, sa Petsson. Det måste vara jobbigt att skrika sådär. Han måste ju inte hålla på i fem minuter. Jag ska ta och prata med honom igen. Ja, gör det, sa Findus. Säg till honom att koka gryta på sig själv. Det blev inte så mycket bättre nästa dag. Trots att Pettson hade bett honom att gala lite tystare och snabbare. Varje timma exploderade Jussi Tupp i ett ihållande, hysteriskt kuckeleku som genomträngde hela nejden. Inte riktigt lika länge som förut kanske. Men Findus tyckte att det var för mycket i alla fall. Han var innerligt trött på allt vad Tupp hette. Han tyckte att det där hönset hade förstört allting. Jämt skulle det fjäskas för honom. Det var bara tupp hela dagen. Om han för någon gång äntligen höll tyst en stund. Då blev Pettson orolig och skulle nödvändigtvis gå ut och se om det hade hänt något. En gång gick gubben till och med ut och grävde upp mask och gav till tuppen för att han trodde att hönsskrället var sjukt. Bara för att han inte hade skrikit på några minuter. Aldrig hade Pettson grävt upp någon mask till Findus inte. Redan samma kväll bestämde sig Findus för att själv gå och tala med tuppen. Han ritade lite krumelurer på ett papper som Pettson brukade göra när han skrev. Han gick in till tuppen där han satt på pinnen med alla hönorna omkring sig. Jag har ett meddelande från Pettson! sa Findus med myndig röst. Han har blivit sjuk av allt galande så därför har han skrivit på en lapp vad jag ska säga. Han väcklade upp pappret och läste. Från och med i morgon får tuppskrälet bara gala en minut på morgonen och en minut på kvällen annars blir det grytan. Det blev ett upprört kacklande. Hönorna protesterade och tuppen blev förtvivlad. Aldrig hade han hört talas om en tupp som gol bara två gånger om dagen. Det var otuppligt att inte gala ideligen. Men Findus gav inte efter och Jussi lovade att försöka. Nästa dag blev den svåraste i Jussis liv. Morgongalningen gick bra. Den var hög och skarp som ett flyglarm och väckte alla ända bort till handelsbon. Men sen blev det svårt. Redan efter en timme började det pocka på och värre och värre blev det. Han vågade bara släppa ifrån sig några ynkliga kvidanden. Han gick för sig själv hela dagen och kunde inte tänka på något annat än att hålla tyst. Hönorna tyckte mest att han var jobbig som gick där och vred sig istället för att uppvakta dem. Pettson undrade vad som hade hänt. Lite mer kunde han ju få gala. Det vore väl trevligt. Men man kan inte styra och ställa hur som helst, tänkte han. Så han sa inget. Findus njöt av att få ge igen. Men fram på eftermiddagen när han såg hur tappert Jussi kämpade och hur han led så tyckte till och med Findus synd om honom. Han fick dåligt samvete för att han hade ljugit och han funderade på om han skulle tala om för tuppen att det var han själv som hade hittat på det där brevet. Men han kunde inte förmå sig. På kvällen hörde det Jussis galande kraftigt Klagande göte ut över nejden. Hönorna såg beundrande på honom, glada över att ha fått tillbaka sin tupp. Så ska det låta, tyckte Petsson. Till och med Findus tyckte att det lät ganska snyggt. Speciellt som han slutade gala efter tre kuckeliku. Sen blev det väldigt tyst. Nästa morgon blev det inget galande. När Pettson kom ut för att ge hönsen mat satt de kvar i hönshuset och snyftade. Tuppen var borta. Han stod inte ut med att inte få gala så mycket han ville. Han gick, snyftade stina Fia. Han flög, över stängslet bara, sa en annan. Som en havsörn! Han kunde misan flyga också, sa en tredje. Han kunde mycket, den tuppen. Vi får aldrig se honom igen. Vi saknar honom. Men han tog adjö på ett mycket trevligt sätt. Pettson blev bestört. Men... Hur ska han klara sig nu då? Vi kunde väl ha diskuterat saken. Han klarar sig, sa Gulfia. Tuppar har sin stolthet. De diskuterar inte. Pettson rusade ut. Men... Men... Tänk om räven tar honom. Eller höken. Eller om han svälter ihjäl. Sen hörde det inte mer för gubben försvann uppåt skogsbacken. Han var borta i säkert en timme. Han hade letat överallt. Men tuppen hade han varken sett eller hört. Findus skämdes. Egentligen var det ju detta han hade hoppats på. Men bara som en tanke. Nu när det hade blivit verklighet ångrade han sig. Det är nog mitt fel, sa han och så berättade han om brevet. Petsson såg allvarligt på honom. Det var verkligen inte snällt gjort, sa han. Och dessutom skylla på mig. Jag hoppas att du skäms ordentligt nu. Jag visste ju inte att han skulle rymma, sa Findus och skämdes allt han orkade. Han kanske kommer tillbaka? Det tror jag inte, sa Pettson. Men vi kan ju alltid hoppas. Nu var det tyst på gården igen. Pettson såg fundersamt på hönorna som redan såg lite gladare ut. Som om de hade fått något annat att tänka på. Jag misstänker att det kommer att bli annat ljud här i hönshuset, sa Pettson. Nämligen kycklingpip. Ja, det tror jag med, sa Sofia-Fia ivrigt. Jag med, sa Gullrosa och alla de andra hönorna kacklade med. Det är vi säkra på allihop, sa Prillan och såg nöjd ut. Och blir det så, då måste du vara försiktig med dem, sa Petsson till Findus. För små kycklingar tål ingenting. Då får du hjälpa till att vakta dem, så att det inte kommer någon annan katt hit och äter upp dem. Då var det som om det lyste om Findus. Och han visste alldeles säkert att det skulle han göra om han så skulle sitta utanför hönshuset, både natt och dag.